Tänkte ta mig ett dopp här på Saltsjöbaden. Och ute i havet. Efter där skulle man egentligen varit kanske innan. Men det snöar lite grann och är lite röjligt är det. Det är lite tång vid den sidan, då får man gå den långa sidan. Nej, det går där. Så kallt ut. Men det är isjärmen. Det får bli snabbdopp. Nu fryser man inte. Nu är det skönt när man kommer åt. Oj. Känns som en darrar ändå. Visst är det härligt. Vårt lilla fina hotell i Ystad. Här sitter de och myser. Allihopa där.